Tjena kära på gott folk och välkomna till en ny video här igen på kanalen. Och ja, i alla fall, ni ser i titeln helt enkelt, vad ska jag göra? Jo, som ni ser är vi mitt inne i heisten just nu. Jag har faktiskt klippt in så att jag liksom är nästan på slutet av heisten. För att det är här, jag kommer visa allting. Ni vet att det kommer en helt, tre nya vapen. En automatvapen, sen en shotgun, combat shotgun som den kallas, och sen en pistol. Jag kommer videos på alla tre hur man får allting, och i den här videon som ni ser kommer jag faktiskt visa hur ni får combat shotgunen helt, inte gratis får ni inte, men jag kommer i alla fall visa hur ni får combat shotgunen i GTA Online. Men i alla fall, jag ska faktiskt komma in berätta här nu på en gång. För det första så behöver ni ha heisten klar. Ni behöver köra heisten. Jag tror inte det spelar någon roll exakt hur ni kör, liksom om ni väljer att köra. Ja, så här liksom. Nu kör jag, min kompis är redo. Vi kör lite mer sneak för att vi ska se oss, men det behöver inte ni göra. Men den finns på, faktiskt på speciella locations. Ni kommer hitta den inne i era området. Jag kommer faktiskt lägga upp en bild här och nu. Vilka områden ni kan hitta shotgunen i. Combat shotgunen. Ni kommer kunna se hur den ser ut. Den kommer stå, liksom den står uppåt med pipan uppåt i luften. Den står faktiskt mot en vägg av stolpe kan stå. I det fallet ni har hittat den står den faktiskt mot en stolpe. Ni kommer att se länge in i videon när jag hittar shotgunen. På ungefär hur det ser ut när ni hittar den. Var den står och ja, hur det ser ut. Och ja, en combat shotgun helt enkelt. Det är så här ni får shotgunen. Ni har sett att det går inte att köpa den i spelet förrän ni har kört heisen och hittat den. Och som ni ser på skärmen nu så ser ni liksom på sidan där, och jag såg den inte då i videon. Eller i videon, när jag spelade in så såg jag inte shotgunen. Men ni kommer i alla fall få se i videon här hur jag får den. Men ja, som jag sa så visade jag en bild där alla den vanligaste ställena där den kan spanas in på. Och sen kommer ni få shotgunen i heisten då, så att ni kan börja runt på den. Men ja, som ni ser så hittar jag faktiskt shotgunen nu på sina om där, så kan ni se den. Och ja, här ser ni ungefär så där ser det ut när ni hittar den. Det här är enda ställen jag hittar den på. Och det här är enda sätt ni får shotgunen på. Och så ser ni nere i hörnet nu omför kartan, så står det "You have unlocked a new shotgun". Jag ser inte exakt vad det står, men det står något sånt där. För att skärmen är lite dåligt ljus. Men i alla fall, jag kommer i alla fall visa platserna. Jag la in det i och för sig. Var ni hittar dem oftast. Och så kommer jag lägga in var det kommer stå när ni vet att ni har fått det. Och då gäller det att ni kör klart heisen. Det räcker inte att ni kommer lämna, för det kommer inte funka. Ni måste kör klart heisen för att få shotgunen. Jag kommer lägga upp en bild här också var det ska stå när ni vet att ni har tagit den, och ni vet att ni kan åka och köpa den. För att ni måste åka och köpa den när ni har gjort heisten klar. Den kostar året 250 000 när man kostar att köpa någonstans där. 250 tror jag, om det var 200 000. Den kostar faktiskt också, så det gäller att ha pengar. Men den är typ kraftig så inåt fasiken. Ni kommer i alla fall få se slutet av videon när jag när jag faktiskt visar den. För att jag tänker, eller vi kan göra så här, vi kan klippa igenom allting. Ni får inte se heis, ni vet hur de här heiserna fungerar. Så jag tänker bara visa hur ni får shotgunen. Eller för sig, vi tar bara rakt in i hela videon istället. Kan ni se liksom hur vi kör allting. I alla fall så visar liksom hur den ser ut och liksom hur den fungerar. Liksom, ja. Jag kommer visa allting om den, hur kraften är, hur den låter. För er som inte vet. Ni såg den liksom bild där. Den är liksom, det är på enda sätt ni får combat shotgunen. Det finns inget annat sätt. Och sen, jag kommer visa liksom hur ni får pistolen. Jag har liksom tagit reda på hur kan ni få den. Jag tänkte jag kan göra en video på det, så kommentera om ni vill ha sådana här videos. Så tänker jag så här. Jag har inte så mycket nu, mer att säga nu. Så i alla fall, tack för att du tittade på den här videon, och jag hoppas det här var till hjälp hur ni får combat shotgunen. Jag kommer lägga in platser, jag kommer göra så här. Hur ni får den. Så jag kommer klippa igenom här heisten. Jag vet inte om jag tar med heisten eller inte. Det kommer vi märka i redigeringen sen. Men i alla fall, tack för att du tittade på den här videon, och jag hoppas det var till hjälp hur ni får combat shotgunen. Kommentera om ni har fått den nu, och ja, kommentera om ni fick den, om ni köpte den. Och om ni tyckte vi var till hjälp, så hörs vi i nästa video igen. Och ja,
lycka till i, för att få combat shotgunen, lycka till med det. Så hörs vi i nästa video. Ha det gött, hejdå! Det är så liten! Varför blev han så... Varför blev han så sur om det? Nu är han här. Han jobbar på alla affärer! Oh, här är den! Så du köper flashlight nu? Mm. Har du suppressor? Nej. Jag tror den låter bättre utan suppressor. Flashlight. Vad ska jag för färg? Jag ser original. Han var snygg original i och för sig. Jag ska lyssna på hon. Jag ser ut det där bara. Jag ser, jag bajs. Jag vet, så får jag fel. Åh! Jag ska in och sätta på suppressor. Hallå gubbe. Jag ser den låter med suppressor. Det är så att han inte brydde sig, jag har precis skjutit en gubbe utanför. Hoppas han är... Undra om den... Men om vi kör in en bil i hans affär, då jävlar. Det är mycket godare ljud med suppressor. Mycket godare ljud.